Nu startar vi en till vlogg och idag är... Ja, det är så intressant person. Jag ska fan hämta en bok. Häng med. Jag satt och kollade på Talang för några månader sedan. Och då såg jag en person som var liksom, det här är sjukaste jag sett i hela mitt liv. Ni är så här. Jonas från Essen. Som, alltså, han minns 50 000 pi-decimaler. Helt sjukaste. Vi kan ju se ett litet klipp här på det. Då ska ni vara välkomna tillbaka till finalen i Talang. Vi är mitt uppe i ett väldigt, väldigt spännande moment. Det här är Jonas von Essen, våran minnesmästare, tillika David Batras Golden Buzzer. Jonas har spänt bågen rätt rejält kan man säga. Och man kan starkt ifrågasätta om han kommer leva upp till de orden han yttrade för bara några minuter sedan. När han sa att han har memorerat 50 000 decimaler på pi. Och för att verkligen visa att jag kan hela den här sekvensen in i minsta detalj så kommer jag göra så här att juryn får se upp en sida, vilken som helst, utan att säga till mig vilken det är. Och sen välja en rad, vilken som helst på sidan. Och sedan läsa upp den här raden högt. Och då kommer jag förhoppningsvis att omedelbart kunna tala om exakt var i myllret vi befinner oss. Och säga då vilken sida i boken det handlar om och vilken rad som kommer efter den som ni sa. Då undrar vi Jonas, vad står på den raden? Vad är det för siffror? Jag tror jag att vi har 83797037023. Ja, det är ju helt sjukt! Ja, Jonas von Essen, han kommer till Framgångspodden och ska lära mig liksom hur man blir bättre på språk, hur man lär sig pinkoder, hur man lär sig att minnas saker överhuvudtaget och kommer med hans absolut bästa tips. Så hur man får ett mer minnesvärt liv. Så att nu väntar på han kommer när som helst. Tjena! Hur är läget? Bra! Härligt! Har du mindes att du skulle komma hit idag? Ja, jag lyckades. Jag visste att det var något i morse. Det var någonting i morse. Ja, men det ska bli jätteintressant. Det vi pratar om nu lite grann. Det är ju en, kan man kalla det, inte minnespalats, kanske en minnespromenad. Lite grann. Ja, i alla fall en slags minnesbild. Nej, men det här ska bli superroligt. Jag har så mycket frågor så att vi får nästan sätta igång direkt. Det här är ett test som jag ska göra på dig. Och det är alltså att det här är de 3000 första decimalerna på pi. Då ska jag läsa upp 9 olika siffror från de här. Det är alltså olika rader här. Så att exempelvis här är 01852 9689. Då kommer du säga exakt vilken rad det här är på. Vilken kolumn och vilken rad. Eller så kan jag kan också säga liksom vad som kommer efteråt till exempel. Ja, du säger vad som kommer, vilka siffror som kommer efteråt. Ja. Ja, det är häftigt. Det är mer hardcore. Så att jag läser upp de här, typ vad som helst, typ där. Då läser jag upp de där siffrorna och då kommer han säga det där. Direkt efteråt. Det ska bli sjukt spännande att kolla på. Jag tänkte så här att idag ska vi lära oss hur man blir exceptionellt duktig på att komma ihåg namn. Det är någonting som jag vet är jättebra. Bland annat, ta exempelvis när jag träffar Petter Stordalen så är han jätteduktig på att komma ihåg allas namn. Så att han säger också namnen hela tiden vilket gör att man får en så här extra respekt. Men innan så måste vi självklart kolla Jonas här om han kan de här 3000 första siffrorna på pi. Då får vi se här vad vi tar. Där. Okej. 4 6 1 5 1 5 7 0 0 9. Så det som kommer efter det här, det är då ett kassaskåp med en lapp i, och när man drar den kommer ut en rädis. Så jag tror att det är 858 och så ska vi se 387410. Det var bra jobbat. Nu gör vi så här att jag drar någon till och sen ska du dra slutet på raden. Ja, det kör jag bara. 2 1 7 9 8 6 0 9 4. Just det, nu är det ganska tidigt. Då har vi utanför Robert Gustafssons hus faktiskt. Och efter det, se till så om jag ska spela. Men jag tror att han spelar och sen kommer 3 7 0 2 7 7 0 5 3 9 2 1 7 1 7 6 2 9 3 1 7 6 7 5 2 3 8 4 6 7 4 8 1 8 4 6 7 6 6 9 4 0 5 1 3 2. Aj, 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 aj. Wow. Helt sjukt att du kan det. Fan, bra jobbat alltså. Det är helt stört. Det är helt overkligt. A man from outer planet has arrived. Ett axplock. Det här är bara ett axplock, ja. Han kan ju 50 000. Det här är bara en 3000 första.
Men du ska ju bli, du kämpar upp mot 100 000 nu. Ja, det är målet. Det är helt sjukt. Men nu ska vi hoppa in på något lite vettigare här. Och det här är från Jonas Nessas bok. Och då tänkte jag här att, hur ska man tänka om man hälsar på så här 5 personer i rad? Hur ska man komma ihåg dem? Hur kommer man ihåg dem? Det är någonting som jag verkligen vill göra. Och jag har ju mitt lilla knep. Om vi hälsar så här, säger du så här. Jonas. Ja, hej Jonas. Jag heter Alexander. Och då försöker jag memorera. Det är ju så här mitt short. Och ibland kommer jag ihåg. Ibland funkar inte. Men det funkar mycket bättre om vi gör så här. Alexander. Jonas. Ja. Då fokuserar jag på att jag ska säga mitt namn. Och glömmer bort. Då har jag inte ens hört. Men hur ska man göra? Mm. Men det är en bra början. Just då i alla fall se till att man uppfattar den här personens namn. Men sen då, för att verkligen få det att fastna, så kan man använda sig av såna här visuella minnestekniker som då går ut på att man gör en bild av namnet på något sätt. Alltså man tar något man kommer att tänka på när man hör namnet, något det låter sig om eller påminner om, och gör någon bild bara som man kopplar till det här namnet. Och sen så, för att komma ihåg just att det var den personen som hette det, så kopplar man också bilden till personen sen i andra steget. Så jag vet inte, har vi något namnexempel? Vi tar Malin. Då tänker jag, min första bild är, det finns en kinesisk pingisspelare som heter Malin. Så jag har en pingisracket som bild för Malin. Så tänker jag mig att du till exempel, man tänker att din näsa fortsätter och så går ut som ett pingisracket så här. Och studsar liksom runt en pingisboll. Det är väldigt tydligt att det är du som är Malin. Ja, grymt. Vi tar att jag heter Fredrik. Fredrik. Då tänker jag Fredrik. Alltså att du är rik på fred. Så kanske en fredsflagga, så här, stor fredsflagga. Till exempel kan jag se framför mig att du kan ha en fredsflagga här bakom örat som liksom vajar här, väldigt stor, liksom väldigt, ja, fredsaktivist. Och det som görs då, det är ju när du tänker, när man hälsar på den här personen, du ser den här fredsflaggan, så hänger den här med hela kvällen. Så då ser du den här fredsflaggan och då säger jag, ja, just det, Fredrik. Och då ser jag samma sak med pingisracket, att det är Malin. Och då bara, ja just det, Malin. Precis, och det är jättelätt sen att liksom repetera det här under kvällen. Att du bara går och tittar på folk och så ser du bara, ja, där var den bilden och bilden och bilden. Det går liksom jättesnabbt att bara titta igenom och se att det stämmer. Supertrevligt att träffas. Ja, jättekul. Ska du hem och träna pi nu eller? Ja, dags att lägga till några decimaler. Härligt. Kul att träffas Jonas, ha det bäst. Ciao. Va? Felix, kul. Ja, jag filmar. Du får svara på massa mejl. Det ligger ungefär 400 mejl efter. Jag har varit uppe på 5000, så det känns ganska bra nu faktiskt ändå. Men måste komma ikapp. Men jag tänkte berätta om en grej som har blivit väldigt, väldigt populärt nu. Det är nämligen så att jag gick ut på min Insta-story och pratade om cold showers. Det var mycket i det här Mikael Holsten-avsnittet också. Så jag började köra cold showers här. Jag och Ida duschar alltid på den duschen. Förut var det så att jag hade bara en dusch. Så hur som helst, vi stod båda i den här duschen. Cold showers, det är alltså att du ska stå 1-2 minuter i iskallt vatten. Och det är jättebra för allt från depression, släpps loss endorfiner och allting. Så det är en jättebra grej, jag utmanar er att göra. Vilka är med på cold showers i 7 dagar? Skriv nedanför det här. Men helt fantastiskt, det är bara strömmar ut endorfiner, man känner sig så sjukt lycklig. Men sen finns också en anledning till varför man ska göra det. Och det är nämligen som så här att startar man med det jobbigaste på hela dagen, så blir hela dagen lite, lite lättare. Det känns bättre och det kommer aldrig bli jobbigare än de första, ja, minuten, 2 minuterna. Så jag kör 2 minuter varje dag, har gjort det ungefär en månad nu. Helt fantastisk. Och vad man ska göra då? Du börjar med att typ köra nacken 30 sekunder, sen kan du köra bröstet 30 sekunder. Sen skulle du kunna stå typ så här och bara få över dig. Så det är en kille som heter Iceman, som vi skulle kunna lägga ut någon länk nedanför med den här grymma killen, Iceman. Men hans fru dog i cancer och efter det så började han styra så här, sig själv med hur ska jag kunna manövrera mig själv med hjälp av andningen. Han var jättedeprimerad och det var så jag tror han, om inte jag minns fel, så har han typ bestigit Mount Everest bara i typ kallingar, men klarar av det med hjälp av andningen och styra sin egen kroppstemperatur. Ja, nu ska vi ner och fota lite grann. Fota lite på Instagram, ta såna här fina bilder. Men jag har fan ett problem. Det är att den här knappen har lossnat här. Så att jag hoppas att antingen för du Felix fixar bort den här så att den inte syns. Om flärpen sticker upp så här. Eller så får jag ta och gömma den någonting så här. Kanske gör så. Så där. We'll be right back.
Mikael Holstenberg. Du pratar mycket om... Här är vi en till som ska börja köra cold showers. Nu har det kommit fram två stycken på typ 10 minuter som lyssnar på Framgångspodden. Det är helt stört. Man tror när man sitter och pratar i den här mikrofonen att typ inte så många lyssnar. Men det är tydligen ganska många som lyssnar. Nej, men jag tycker det gick bra. Alltså, den roligaste bilden vi tog, det var när jag hoppade på stolpen. När jag hängde i stolpen. Det ser ut som att jag är svinstark, men jag håller ju bara en halv sekund. Det var den bästa bilden. Hoppas ni gillar den också. Yes, nu sitter vi här. Ja, han är så hungrig. Han är så hungrig, hungrig, hungrig. Jag gör så här. Jag avslutar den här kära vloggen. Tryck gärna på tummen upp om ni gillar det här och prenumerera på kanalen. Ha det bäst!